Här. Det är 8 man. Det är 8, ja precis. Det blir lite mycket minuter. Ja, lite mycket, men det är bara 1 minut emellan. Alltså det är nästan, det är 2 gånger 30. Det är det faktiskt, kan man säga. Då är det längre paus efter 30. Det 15 är bara lite. Men det är lite såklart. Flickarna fram, gå! Spela! Tackar du. Kristoffer med. Velker. Velker Fredrik. Ja. Efter. Bra. Gleiselig. Ei. Gemmer. Bra. Ja, cover, Velker!
Marcus. Varsågod. Jadny, podaj. Kim ver.
Räddning, kom du! Lekker af dan.
Strákar, hefur að tala saman Breiðablik. Nej! Hej, kom on! Ja. Snygg brytning. Ricky, måste du!
skemmtileg. Niin. Ja. Eli kertoo, kun me kerran räikkeemme. Eikä räikkeemme.
Borde vi få ta in en till spelare då? Nej. Det är 6-1. Det är 6-1. Ja. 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 Det är alltså stå jämt. Ja, exakt. Det kommer från matchband där de inte pratar ihop sig ibland. Det här känns som en sån.
Tyckte inte jag.